God morgon och välkomna till mitt kök. Så här två dagar innan julafton så tänkte jag tipsa om två härliga, moderna sillinläggningar. Det är nämligen så att en tittare som heter Niklas, han har hört av sig till mig. Och han har ansvaret för sillen på julbordet. Och han vill inte komma insläpandes med några färdiga burkar, utan vill komma med någonting som han har gjort själv. Och därför tänkte jag ge honom och er tittare två av mina personliga favoriter. I kastrullen här har jag 1-2-3-lag. Det är den klassiska lagen som vi använder vid sillinläggningar. Den kommer jag använda till den första sillen som vi ska göra idag. Och den använder man ju nästan alltid att lägga in sillen i från början. Men den första jag ska göra är med gurka, pepparrot, vodka och dill. Alltså en klar sillsort. Jag börjar med lite skivad, skalad gurka som jag lägger i en skål. Inspirationen till den här kommer lite grann från pressgurka. Ni vet, sånt man har till köttbullar och så vidare, eller inkokt lax. Så börjar med gurka, slår över lite 1-2-3-lag så att gurkan blir lite urlakad. Och här jobbar vi med en kall lag som man slår över. Det gör ingenting om den är lite ljummen när man slår den över gurkan, men när sillen kommer i, då ska det vara kallt. Sen tar vi pepparrot. Så skär vi pepparroten i lite grövre bitar så att man ser dem, för de vill vi inte äta upp, utan de vill vi bara ge lite smak till själva lagen. Så blir det lite fint i själva burken. Så tar vi vodka. Och här väljer man givetvis den vodka man själv gillar. Det ska vara en rejäl skvätt så man verkligen känner den här lilla vodka-touchen i. Den oljigheten. Det blir supergott med just gurka och vodka tillsammans. Det blir lite så här bittert men ändå så här härligt gott. Så ska vi avsluta den här med lite grov skuren dill. Det behöver alltså inte vara finhackad utan vi bara skär över den ganska grovt. Sådär. Det återstår bara att ha i själva sillen. Och idag använder jag en 5-minuters sill, en sån inläggningsklar. Där man har saltat ur sillen och sen har man lagt in den i 1-2-3-lag. När man lägger in sill på det här sättet så är det egentligen bara fantasin som sätter gränserna. Däremot så ska man ju tänka på att sillen redan har en sötsyrlig brytning. Så jag skulle till exempel inte blanda i choklad eller lakrits i sillen. Utan kanske ligga lite mer försiktigt och framförallt att försöka lira med den här sötsyrliga brytningen. Då är den här färdig och nu ska den bara stå till sig ett dygn minst. Så att ösa upp den i en burk och så äter vi den imorgon. Sill nummer 1 är färdig. Nu ska vi göra nummer 2 som har inspiration från kräftströmmingen. Den varma lådan, ni vet, man bakar strömmingsfiléer med en tomatsås med lite dillfrön i. Jag ska göra en vinaigrett istället med smak av just kräfta. Vi ska ha lite chilisås, vi ska ha lite dillfrön, socker, fina kajalotter, lök och vinäger. Som vi sen vispar i lite olivolja i så det blir som en dressing. Då har vi våran tomatdressing färdig. Här ska vi sen vända upp med lite färsk hackad dill, kräftstjärtar och sen lite delade små cocktailtomater och sen till sist själva sillen. Just sill är för mig ett måste på själva julbordet och jag brukar faktiskt försöka akta mig när man jobbar med julbord på restaurangen till exempel i att äta just sill och lax framförallt för att jag vill spara det till julafton så att jag verkligen kan njuta då. Sillen är livsviktig och då vill jag gärna ha några av de här fräscha varianterna så inte alla är blandade med majonnäs och gräddfil. Inget fel i det, men det är gott med de här klargravade också. Det bästa tipset jag kan ge er vad det gäller sillen när ni gör era egna inläggningar det är att låt dem stå minst ett dygn och de håller ju faktiskt upp till 1 eller 2 veckor i alla fall så man kan göra dem god tid innan jul och så kan man njuta dem i mellandagarna också. Så unnar jag gärna en sillmacka i mellandagarna. Sådär, sillarna är färdiga. Jag måste säga att de här kommer bli helt perfekta imorgon. Och ännu bättre på julafton. Tänk på att laga mat är ett bra sätt att komma ner i varv så här i julstressen. Så häng lite mer i köket och mys omkring. Så ses vi nästa vecka igen. Hej då!